Joel. Hej. Jag heter Joel och Loke. Vad har du i handen, Loke? En skylt. En skylt med ett tåg. Vi är på väg till Ängelholm. Det stämmer, Luca. Det är tågmuseet. Men först får vi snygga till bästen. Solskyddet kan vara bra. Bra, Luka. Okej, nu ska vi till tågmuseet i Ängelholm. Var är mamma? Hon kommer snart. Mamma kommer snart. Då ska vi se. Då tar vi första stopp i... Då tar vi första laddstation då. Falkenberg tar vi då. Åker vi till Falkenberg först och sen vidare till Ängelholm. Kanske stanna vid Laholm också. Nej. Falkenberg, vi är där om tågmuseet i Ängelholm ska vi till. Vi stannar på två laddstationer. Falkenberg först, Laholm och sen är vi i Ängelholm. Okej? Okay? Bra. Kör vi. Bekvämt att åka Tesla och med autopiloten på så kan man lätt tänka på någonting annat. Och givetvis så glömde jag utfarten till Falkenberg. Som tur har vi tillräckligt med batteri för att kunna köra vidare till Brio leksaksaffär i Halmstad. Leksaksaffären har en typ 2-kontakt precis vid entrédörren med en reserverad plats för elbilar. De har solpaneler på taket, så de producerar egen el. Funkar. Vi ser hur mycket ström vi får. Mm. 10 ampere. 220 volt, 7 kilowatt. Och mycket av strömmen kommer från solpaneler. På taket på affären. Vi kör vidare, Rucke. Ja. Okej. Kan du stoppa laddningen, Rucke? Bra, och så låsa upp. Tackar. Oh.
Tågmuseet är vi på väg till. Men först ska vi till Laholm och ladda lite. Så vi får leta från efter. Mellbystrand tar vi då. Där, vi är där om 15 minuter. Vi ser den var laddstationen är. Ja. Kan du se om det finns några lediga laddplatser också? Ja. Fem lediga 12. Jag tror det finns en marknad där. Vi kör dit. Ja, vi har kört i ett par timmar. Det är 4 grader ute, men nu borde batteriet vara varm och gå. Det borde gå fort och ladda. Kom Luke, så ska vi koppla in laddaren. Bra. Nu kommer det att blinka blått för bilen pratar med Tesla. Kolla om vi kan, om vi får ladda. Och det är en kommunikation mellan bilen och Tesla för att validera att vi har rätt till supercharging. Då vi ser vad vi får. En kilowatt, det är det max jag kan få. 92 kilowatt får jag max med mitt 75 kilowatt batteri. Så det är full fart. Planeras ta en timme och ladda upp till 90%. Ja. Var är vi på väg, Luca? Jag är på väg. Till? Till tågmuseet i Ängelholm. Stämmer? Nu kommer maten. Nu har vi ätit färdigt. Vi är tillbaka. Och vi har 80% laddning.
Det var enkelt. Framme i Ängelholm. Tågmuseet. Eller järnvägsmuseet heter det egentligen. Vänta. Läsa där. Nej, för det här var en massa spår. Vad roligt. Man kan gå i röda spår 7 kilometer. Det ser roligt ut tycker jag. Vilken bra t-shirt du har. Passande. Från 1920-talet sker en intensiv utbyggnad av järnvägen. Elektrifieringen fortskrider i full skala. På stationerna byggs ställverk med fjärrmanövrerade växlar och signaler. På flera sträckor bygger man dubbelspår och då används smalspåriga arbetståg, så kallade DKV-tåg. Mitt tåg, mamma. X2000, ja, mamma brukar åka den. Ja, det kör vi åka. Det är ett ånglok från 1914. Hur gammal är den? Den är 104 år gammal. Den. Nu har jag en ny. En lokeförare. Du gör jag. Du själv. Så. Du gör jag. En byta plats. Vill du byta plats? Oh,
1500-talet. Fint, Tobbe. Yeah.